Regeringen kräver nu att statliga verk och myndigheter tar emot tiotusentals praktikanter. Orsaken är att storsatsningen Lyftet som skulle erbjuda 130 000 arbetslösa praktikplatser har havererat. Enligt Dagens Industri kommer det nya kravet att leda till att exempelvis Skatteverket måste ta sig an så många som upp till 6 000 praktikanter. Fackförbundet ST kritiserar regeringen för att på det här sättet försöka få ner arbetslöshetssiffrorna inför valet.